Så här går det till när man förbättrar ett kontors arbetslöshetssiffror utan att det senare avslöjas. Det var ju helt enkelt så att fredagen före en avläsningsperiod, då fick man se liksom, jaha, där ligger vi risigt på den kategorin. Här måste vi sätta fler i arbete. De facto så sätter man över dem till sökande kategori. Fått arbete. Och sen sker avläsningen då på helgen. Och AMS blir jättelyckliga. Oh, titta vad många som har fått arbete. Grön dutte på Staffanstorp. Karl Pettersson har i 22 år jobbat på olika nivåer inom Arbetsförmedlingen. Senast på Staffanstorpskontoret som står under samma chef som i Arlöv och som enligt våra uppgiftslämnare kände till denna så kallade registervård. Och sen på måndag så kodar man tillbaka dem igen. Så märks det inte på sikt och byggs på? Nej, det märks inte på sikt. Och den sökande, som chefen säger, ja ja, de förlorar ju inget ekonomiskt. Därför att A-kassa får man inte på lördag söndag. Uppgifter om Staffanstorpskontoret är helt nya för mig. Det har ju inte förts fram tidigare, så vi kommer självklart att följa upp de uppgifterna. Arlövskontoret är alltså inte ensamt, men har enligt den förstahandsinformation som Sydnytt fått utmärkt sig särskilt genom att alltid ha gröna siffror vid de avstämningsträffar som sker på chefsnivå en gång i månaden. Men inget av fusket syns alltså i den långsiktiga statistiken. De enda som märker något är de arbetssökande som automatiskt får ett brev. Där det står att du har fått arbete hos ett datum, men ingenting annat. Inte härifrån, utan från postens e-brev i Stockholm, så det går ju inte att kontrollera. Och så kommer sökande och liksom, fått arbete, fått... Ja, ja, det är ett misstag, så... Du förlorar ingenting. Du menar att man skulle kunna upptäcka, även om man gör på det sättet, att man återställer på måndagen? Ja, man får gå in och läsa ärenden och då kan man se om det har blivit kategoribyte. Har man gjort det? Har man gått in på alla ärenden verkligen i Arlöv? Ja, vi är tillräckligt många i varje fall. Mattias Bevare har nu fått förhandsinformation om internrevisionens undersökning, vilken inte visar på något systematiskt fusk i Arlöv. Men trots att de omvittnade justeringarna pågått i ett flertal år har man bara undersökt 2013. Ja, de har kollat på ärenden under 2013, under en lång period. Det är det de har tittat på. Men det kan ju finnas mängder av fusk då före 2012 som inte ni känner till. Ja, jag kan varken svara det ena eller andra på den frågan. Och de gröna siffrorna i Arlöv har överraskat de skånska cheferna eftersom så många på just detta kontor varit sjukskrivna, vilket borde ha lett till ett sämre resultat när det gäller att få folk i jobb. Och sjukskrivningarna beror enligt Karl Pettersson på chefen över de båda kontoren som han för första gången träffade vid ett personalmöte. Och då fick tre vuxna människor så de grät. Karl Pettersson vägrar till slut att gå till sitt kontor och vill bli omplacerad. Istället får han tillsammans med en lika kritisk kollega avsked på grått papper. Och det här blir en mycket dyr affär för Arbetsförmedlingen som totalt får betala flera miljoner efter att ha fällts i Arbetsdomstolen.